Lektion 1. Engelska lärande för universitetsstudenter. Hej Anna, har du märkt några förändringar på högskolan nyligen? Hej Anna, Lektion 1. har Absolut. du märkt några Engelska förändringar lärande på introducerar högskolan en del nyligen? ny teknik i klassrummen. Verkligen. Det är intressant. Vilken typ av teknik använder det? De har implementerat interaktiva smarta tavlor för bättre engagemang under föreläsningar. Det är jättebra. Jag tror att det kommer att göra lärandet roligare och effektivare. Definitivt. Och de har också börjat erbjuda onlinekurser för studenter som föredrar fjärranlärning. Det är ett smart drag. Det ger eleverna mer flexibilitet i sina scheman. Absolut. Dessutom har de uppgraderat biblioteket med digitala resurser och e-böcker. Det är fantastiskt. Det är mycket bekvämare än att bära runt tunga läroböcker. Jag håller helt med. Universitetet anpassar sig väl till den digitala tidsåldern. Det är fantastiskt att se hur tekniken förändrar inlärningsupplevelsen. Absolut. Det är viktigt för oss att hålla oss uppdaterade med de senaste framstegen. Du har rätt. Att omfamna teknik hjälper oss att lyckas i våra studier. Definitivt. Låt oss utnyttja dessa möjligheter och utmärka oss i vår utbildning. Absolut. Låt oss omfamna förändringarna och göra vår tid på universitetet meningsfull. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss vara proaktiva och få ut det mesta av våra resurser. Kloka ord. Här är en framgångsrik akademisk resa. Lektion 2. Utforska influencer marketing. Hej Anna, har du någonsin funderat på effektiviteten av influencer marketing? Hej John, absolut. Influencermarknadsföring har fått betydande dragkraft de senaste åren. Verkligen. Jag har hört blandade åsikter om dess inverkan. Vad är dina tankar? Jag tror att influencermarknadsföring kan vara mycket effektiv om den görs strategiskt. Det är intressant. Hur kan företag säkerställa framgång med influencer marketing? Det är viktigt för företag att välja influencers vars värderingar stämmer överens med deras varumärke. Ja, så äkthet spelar en nyckelroll i influencermarknadsföring. Absolut. Konsumenterna svarar bättre när de ser äkta rekommendationer. Det är vettigt. Tror du att mikroinfluencers eller kändisar är mer effektiva? Det beror på målgruppen och kampanjmålen. Mikroinfluencers har ofta mer engagerade följare. Det är en bra poäng. Engagemang är avgörande för en framgångsrik marknadsföringskampanj. Definitivt. Det är viktigt att analysera en influencers engagemangsmätningar innan du samarbetar med dem. Jag håller med. Så, tror du att influencer marketing kan fungera för alla typer av produkter? Det kan vara effektivt för olika produkter, men det är viktigt att hitta rätt influencers för varje nisch. Rätt.
Att hitta influencers som verkligen ansluter till målgruppen är nyckeln. Absolut. Det handlar om att bygga förtroende och trovärdighet hos konsumenterna. Jag förstår. Influencer marketing verkar vara ett kraftfullt verktyg när det körs korrekt. Det har definitivt potential att skapa varumärkesmedvetenhet och driva försäljningen. Det är fantastiskt att veta. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida marknadsföringsstrategier. Det är värt att utforska. Influencermarknadsföring kan vara en spelväxlare för företag. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Jag uppskattar det. Du är välkommen. Kontakta gärna om du har fler frågor. Jag ska. Låt oss fortsätta lära oss och upptäcka nya sätt att utmärka sig i marknadsföringsvärlden. Lektion 3. Vikten av läsning för barn. Hej Anna, har du lagt märke till hur varje bibliotek uppmuntrar barn att läsa? Hej John, absolut. Bibliotek spelar en avgörande roll för att främja läsvanor bland barn. Det är fantastiskt att höra. Varför tycker du att läsning är viktigt för barn? Tja, läsning hjälper barn att utveckla språkkunskaper och förbättra deras fantasi. Det är sant. Det utsätter dem också för olika kulturer och perspektiv. Absolut. Läsning breddar deras horisonter och främjar empati. Jag håller med. Tycker du att föräldrar bör delta aktivt i sitt barns läsresa? Definitivt. Föräldrar kan läsa med sina barn och skapa en bindningsupplevelse. Det låter underbart. Hur kan föräldrar göra läsningen roligare för barnen? De kan välja böcker som överensstämmer med deras barns intressen och göra det till en rolig aktivitet. Ja, så att hitta böcker som tillgodoser deras barns preferenser är nyckeln. Absolut. Det hjälper barn att utveckla en kärlek till läsning från en tidig ålder. Det är viktigt. Tycker du att digitala böcker är lika effektiva som fysiska böcker? Digitala böcker erbjuder bekvämlighet, men fysiska böcker ger en konkret upplevelse. Jag förstår. Så, en kombination av båda kan vara fördelaktigt. Ja, det handlar om att hitta en balans som fungerar för varje barn och deras familj. Det är vettigt. Hur kan vi se till att alla barn har tillgång till böcker och bibliotek? Det är viktigt att främja läskunnighetsprogram och tillhandahålla resurser till underprivilegierade samhällen. Jag håller med. Tillgång till böcker bör vara en rättighet för alla barn, oavsett bakgrund. Absolut. Det stärker dem och öppnar dörrar till oändliga möjligheter. Jag är glad att ansträngningar görs för att göra läsningen tillgänglig för alla barn. Det är ett kollektivt ansvar. Låt oss fortsätta förespråka läskunnighet och lärande. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan på barns liv. Det är andan. Låt oss inspirera unga sinnen och vårda en kärlek till läsning.
Definitivt. Här är en framtid där varje barn har möjlighet att utforska världen genom böcker. Lektion 4. Utforska karaktärsutveckling i romaner. Hej Anna! Har du lagt märke till hur karaktärerna i den här romanen har ett brett spektrum av personligheter? Hej John, absolut. Författaren har gjort ett bra jobb med att utveckla olika och komplexa karaktärer. Det är intressant. Hur tror du att karaktärsutvecklingen påverkar historien? Väl, stark karaktärsutveckling lägger till djup och realism till berättelsen. Jag förstår. Det hjälper läsarna att få kontakt med karaktärerna på en djupare nivå. Exakt. När karaktärer känner sig autentiska blir läsarna mer investerade i sin resa. Det är vettigt. Har du någon favoritkaraktär från den här romanen? Det gör jag. Jag tycker att huvudpersonens beslutsamhet och motståndskraft är inspirerande. Det är jättebra. Vilka tekniker använder författare för att utveckla övertygande karaktärer? Författare använder ofta dialog, handlingar och tankar för att avslöja en karaktärs drag och motiv. Ja, så det är en kombination av olika berättande element. Definitivt. Det handlar om att skapa en flerdimensional och relatabel karaktär. Jag håller med. Tycker du att karaktärer bör genomgå förändringar genom hela historien? Absolut. Karaktärsbågar ger djup och möjliggör personlig tillväxt och transformation. Det är sant. Det håller berättelsen dynamisk och engagerande. Ja, och det speglar också komplexiteten i det verkliga livet. Jag förstår. Kan du ge ett exempel på en välutvecklad karaktär från en annan roman? Självklart. I To kill a mockingbird är Atticus Finch ett utmärkt exempel på en moraliskt upprätt och medkännande karaktär. Det är ett bra exempel. Komplexa karaktärer som Atticus lämnar en bestående inverkan på läsarna. Definitivt. De gör historien minnesvärd och tankeväckande. Jag är inspirerad att läsa fler romaner med välutvecklade karaktärer. Det är litteraturens skönhet. Det låter oss utforska djupet av den mänskliga naturen genom dessa karaktärer. Du har rätt. Det är fascinerande hur författare väcker karaktärer till liv genom sina ord. Absolut. Låt oss fortsätta utforska olika romaner och de anmärkningsvärda karaktärerna i dem. Jag är glad att dyka in i fler berättelser och upptäcka nya och spännande karaktärer. Det är andan. Lycklig läsning och njut av resan med dessa fängslande karaktärer. Tack. Låt oss fortsätta utöka våra litterära horisonter tillsammans. Lektion 5. Att uttrycka välönskningar. Hej Anna. Jag ville dela med mig av mina hjärtliga lyckönskningar till honom och hans folk. Hej John. Det är verkligen snällt av dig. Att önska lycka och välstånd är en underbar känsla. Jag tror att äkta önskningar för andra kan ge en positiv inverkan.
Absolut. Det visar empati och främjar en känsla av välvilja. Jag önskar honom och hans folk en ljus framtid fylld med glädje och framgång. Det är en vacker önskan. Må deras liv berikas med lycka och välstånd. Tack. Jag hoppas att deras resa är fylld med rikliga välsignelser. Jag är säker på att dina hjärtliga önskningar kommer att uppskattas mycket. Jag hoppas verkligen det. Det är viktigt att sprida positivitet och goda avsikter. Absolut. Världen behöver mer vänlighet och välönskningar. Jag håller med. Det är en liten gest, men det kan ha stor inverkan på någons dag. Definitivt. Enkla handlingar av vänlighet kan skapa en ringeffekt av positivitet. Jag önskar honom och hans folk styrka och motståndskraft för att övervinna alla utmaningar de kan möta. Det är en mäktig önskan. Må de finna modet att övervinna alla hinder. Tack. Låt oss fortsätta att sprida välönskningar och positivitet till dem omkring oss. Jag är med dig. Tillsammans kan vi göra skillnad i människors liv. Absolut. Här är en värld fylld med lycka, välstånd och lyckönskningar för alla. Skål för det. Låt oss fortsätta att inspirera och lyfta andra med våra vänliga ord. Du har helt rätt. Låt oss fortsätta sprida kärlek och lyckönskningar. Det är andan. Önskar dig lycka och välstånd också. Tack. Må vår vänskap fortsätta att ge glädje och positivitet i våra liv. Lektion 6. Äventyrets slut. Hej Anna. Äntligen packar vi upp våra saker trötta och smutsiga. Vi åker hem med minnen från vårt äventyr. Hej John, det var ett ganska äventyr, eller hur? Trots tröttheten känner jag mig upprymd. Absolut. Att utforska nya platser och tänja våra gränser var verkligen givande. Jag håller med. Det är fantastiskt hur det kan leda till otroliga upplevelser att gå ut ur våra komfortzoner. Spänningen i det okända och känslan av prestation gör allt värt. Definitivt. Det är stunder som dessa som påminner oss om skönheten i livets äventyr. Och utmaningarna vi mötte på vägen gjorde oss bara starkare. Det är sant. Att övervinna hinder bygger motståndskraft och främjar personlig tillväxt. Det är anmärkningsvärt hur naturen har kraften att inspirera och föryngra oss. Absolut. Att vara omgiven av hisnande landskap förnyar vårt humör. Jag är tacksam för möjligheten att koppla bort från våra dagliga rutiner och fördjupa oss i naturen. Jag också. Det är en uppfriskande paus från liv och rörelse i stadslivet. De minnen vi har skapat kommer att stanna hos oss för alltid. De är som skatter vi bär i våra hjärtan. Verkligen. Dessa minnen kommer alltid att ge ett leende i våra ansikten och värme till våra själar. Nu när vi åker hem kan vi reflektera över de lärdomar vi har lärt oss och den tillväxt vi har uppnått.
Definitivt. Dessa erfarenheter formar oss och breddar våra perspektiv. Det är en påminnelse om att livet är ett pågående äventyr, fyllt med upp- och nedgångar. Absolut. Vi måste omfamna resan, för det är det som gör livet verkligt spännande och meningsfullt. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss vårda dessa minnen och se fram emot framtida äventyr. Här är mer spännande upplevelser och glädjen att utforska. Skål för det! Må våra liv fyllas med stora och små äventyr. Amen till det. Låt oss omfamna varje dag som en ny chans för upptäckt och tillväxt. Väl sagt. Tack för att du delar detta otroliga äventyr med mig. Tack också. Det hade inte varit detsamma utan dig vid min sida. Här är slutet på detta äventyr och början på många fler som kommer. Lektion 7. Strider vid sänggåendet. Hej Anna, jag tycker att det är så orättvist. Jag tror att jag är tillräckligt gammal för att hålla mig uppe till minst 9. Hej John, jag förstår var du kommer ifrån. Det kan vara frustrerande när reglerna för sänggåendet känns restriktiva. Exakt. Jag känner att jag behandlas som ett litet barn när jag vill ha mer frihet. Det är viktigt att uttrycka dina känslor och oro för dina föräldrar. De kanske inte inser hur du mår. Du har rätt. Öppen kommunikation kan hjälpa dem att förstå mitt perspektiv. Kanske kan du ha en lugn konversation med dem och förklara varför du tror att du är redo för en senare sänggåendet. Det är en bra idé. Jag kan presentera mitt ärende och visa dem att jag kan vara ansvarig. Det är också viktigt att visa dem att du förstår vikten av en god natts sömn. Jag kan förklara att få tillräckligt med vila är avgörande för min tillväxt och välbefinnande. Det är en bra poäng att göra. Föräldrar prioriterar vanligtvis sina barns hälsa och utveckling. Jag kan också föreslå en kompromiss, som att gradvis förlänga min sänggåendet med 15 minuter varje vecka. Det är ett rimligt förslag. Det visar att du är villig att möta dem halvvägs. Förhoppningsvis kommer de att se att jag mognar och kan hantera en senare sänggåendet på ett ansvarsfullt sätt. Det kan ta lite tid för dem att överväga din begäran, så ha tålamod och förståelse. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att närma sig konversationen med mognad och respekt. Absolut. Att visa dina föräldrar att du kan hantera diskussioner lugnt och respektfullt kommer att fungera till din fördel. Tack för ditt råd. Det är bra att ha någon att prata med om detta. Du är välkommen. Jag är här för att stödja dig. Låt mig veta hur det går med dina föräldrar. Jag ska. Jag uppskattar ditt stöd och vägledning. Kom ihåg att även om resultatet inte är exakt vad du hoppades på, är det viktigt att respektera deras beslut. Jag förstår. I slutet av dagen, de har mitt bästa i hjärtat. Det är rätt attityd. Lycka till med dina förhandlingar vid sänggåendet. Tack.
Jag ska göra mitt bästa. Lektion 8. Erövring och skatter. Hej Anna. Har du någonsin hört talas om Chipchats huvudstäder? Pissaros män grep deras guld och smaragder. Hej John. Ja, jag har läst om den historiska händelsen. Det var ett viktigt ögonblick i erövringen av Amerika. Det är fascinerande hur lockelsen av rikedomar drev upptäcktsresande att våga sig in i okända territorier. Absolut. Jakten på rikedom och skatter har varit en drivkraft genom historien. Pissarro och hans kaptener måste ha mött många utmaningar under sina expeditioner. Att erövra nya länder och civilisationer var faktiskt ingen lätt bedrift. Det krävde stort mod och strategisk planering. Jag undrar hur de kommunicerade med Chipchats och förhandlade om sina skatter. Det är troligt att de litade på översättare eller mellanhänder för att överbrygga språkbarriären. Det är vettigt. Effektiv kommunikation skulle ha varit avgörande för framgångsrika förhandlingar. Definitivt. Att förstå och respektera de kulturella skillnaderna skulle ha varit lika viktigt. Jag kan föreställa mig vördnaden och undringen Pissaros men måste ha känt när de upptäckte Chipchats rikedom. Det måste ha varit en anmärkningsvärd syn. Överflödet av guld och smaragder skulle ha varit hisnande. Jag undrar hur de transporterade sådana värdefulla skatter tillbaka till sina egna länder. De var förmodligen tvungna att utforma säkra transportmetoder för att skydda skatterna under resan. Det är häpnadsväckande att tänka på den historiska betydelsen och effekten av dessa expeditioner. Absolut. Erövringarna av Amerika förändrade historiens gång och formade den värld vi lever i idag. Att lära oss om dessa händelser hjälper oss att förstå komplexiteten i vår gemensamma mänskliga historia. Det är en påminnelse om de olika kulturer och civilisationer som har funnits genom tiden. Verkligen. Genom att studera historia får vi insikter i mänsklighetens triumfer, strider och framsteg. Det är ett bevis på vår nyfikenhet och önskan att utforska världen omkring oss. Jag är tacksam för möjligheten att lära mig om dessa historiska händelser och bredda mitt perspektiv. Jag också. Det är en livslång resa av upptäckt och förståelse. Låt oss fortsätta att dyka in i historierna från det förflutna och avslöja de dolda kunskapens skatter. Absolut. Ju mer vi lär oss, desto mer uppskattar vi rikedomen i vårt gemensamma arv. Tack för denna upplysande konversation. Det har varit ett nöje att utforska historien med dig. Likaså. Jag tycker alltid om våra diskussioner. Låt oss fortsätta vår strävan efter kunskap tillsammans. Håller med. Här är historiens underverk och de oändliga möjligheterna att lära sig. Lektion 9. Bordsätt. Hej Anna, vet du vad bestick hänvisar till? Jag menar knivarna, gafflarna och skedarna. Hej John. Ja, bestick hänvisar till de redskap vi använder för att äta. Det är en viktig del av bordsinställningarna.
Ja, jag förstår. Så det innehåller alla verktyg som behövs för en måltid. Exakt. Bestick är utformat för att göra middagar till en bekvämare och roligare upplevelse. Vilka andra föremål ingår vanligtvis i en bordsinställning förutom bestick? Ja, det kommer också att finnas en servett som används för att rengöra händerna eller torka munnen under måltiden. Åh, rätt. Servetten är ett viktigt tillbehör för att upprätthålla renlighet och etikett. Absolut. Det anses artigt att placera servetten i knät under måltiden. Finns det några specifika regler eller etikett att följa när du använder bestick? Ja, det finns några allmänna riktlinjer att tänka på. Till exempel hålls gaffeln vanligtvis i vänster hand och kniven till höger medan du skär mat. Jag förstår. Och vad sägs om att använda en sked? Finns det ett specifikt sätt att hålla det? När du använder en sked hålls den vanligtvis i höger hand, liknande en knop i veckan. Det kan dock variera beroende på kulturella seder. Det är intressant. Jag insåg inte att det kunde finnas kulturella variationer i bordsätt. Ja, matvanor kan variera mellan olika kulturer. Det är alltid bra att vara medveten om och respektera dessa skillnader. Vad sägs om i vilken ordning redskapen används under en måltid? Generellt används redskapen från utsidan och in, med de som är längst bort från plattan som används först. Det är ett användbart tips. Det säkerställer att du använder rätt redskap för varje kurs. Exakt. Det anses vara bra bordetikett att följa denna ordning. Finns det några andra viktiga bordsätt som vi bör vara medvetna om? Ja, det finns många, som att tugga med munnen stängd, inte prata med mat i munnen och använda redskap istället för händerna när det är möjligt. Det är alla bra påminnelser för att öva bra bordetikett. Absolut. Det är viktigt att vara uppmärksam på våra sätt och visa respekt för dem omkring oss. Jag håller med. Artigt och respektfullt beteende vid bordet kan göra middagar till en trevligare upplevelse för alla. Definitivt. Det är ett sätt att visa hänsyn och uppskattning för måltiden och företaget. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Jag kommer definitivt att ha dem i åtanke. Du är välkommen. Det är alltid bra att fräscha upp våra bordsätt. Njut av din nästa måltid. Jag ska. Och jag hoppas att du har många trevliga och etikettfyllda måltider också. Tack. Låt oss sträva efter att göra varje matupplevelse härlig. Absolut. Här är för att öva på bra bordsätt och njuta av konsten att äta. Lektion 10. Avgifter för affärscenter. Hej Anna. När du använder ett hotells affärscenter, finns det några avgifter för dess tjänster? Hej John. Vanligtvis kan det finnas avgifter för att använda affärscentrets faciliteter och tjänster. Jag förstår. Det är bra att veta i förväg om det finns några extra kostnader. Absolut.
Det är alltid en bra idé att fråga om eventuella avgifter innan du använder affärscentret. Vilken typ av tjänster erbjuds vanligtvis i ett hotells affärscenter? Hotellets businesscenter erbjuder ofta tjänster som utskrift, kopiering, faxning och tillgång till datorer och internet. Dessa tjänster kan vara ganska praktiska för affärsresenärer. Definitivt. Det sparar en besväret med att hitta en extern anläggning för deras affärsbehov. Är avgifterna för att använda affärscentret vanligtvis baserade på en per användning eller en fast avgift? Det kan variera beroende på hotell. Vissa kan ta ut per användning eller erbjuda paket med en fast avgift under en viss varaktighet. Jag förstår. Så det är viktigt att kontrollera prisstrukturen och välja det alternativ som passar dina behov. Exakt. Det hjälper till att planera framåt och budgetera därefter. Tillkommer det några extra avgifter för bekvämligheter som wifi eller kontorsmaterial? Wifi kan inkluderas i affärscentrets avgifter, men det är bäst att bekräfta med hotellet. När det gäller kontorsmaterial kan det finnas separata avgifter för föremål som papper, pennor eller kuvert. Det är vettigt. Det är viktigt att klargöra alla potentiella kostnader i förväg. Absolut. Det undviker överraskningar när det gäller att reglera räkningen. Finns det några specifika öppettider för ett hotells affärscenter? Ja, de flesta affärscentra har angivna öppettider och stängningstider. Det är bra att vara medveten om deras schema. Det är viktigt att veta, särskilt om du har brådskande affärsbehov utanför ordinarie öppettider. Ja, i sådana fall kan du behöva göra alternativa arrangemang eller hitta ett 24 timmars öppet businesscenter om tillgängligt. Tack för att du delar med dig av denna information. Det är användbart för framtida affärsresor. Lektion 11. Kulturella interaktioner med lokalbefolkningen. Hej Anna! När du reser till en ny plats, interagera med de vänliga lokalbefolkningen och lära sig om deras kultur är alltid en höjdpunkt i upplevelsen. Hej John, jag håller helt med. Det är genom dessa interaktioner som vi kan få djupare insikter och uppskattning för destinationen. Absolut. Vilka är några sätt vi kan interagera med lokalbefolkningen och lära oss om deras kultur? Ett sätt är att inleda samtal med lokalbefolkningen, oavsett om det är på en marknad, café eller när du utforskar populära attraktioner. Det låter som en bra idé. Att delta i avslappnade samtal kan leda till värdefulla kulturella utbyten. Definitivt. Du kan fråga dem om deras traditioner, seder och till och med rekommendationer för lokal mat eller dolda pärlor. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det visar genuint intresse och respekt för deras kultur. Ett annat sätt att lära sig om den lokala kulturen är genom att delta i samhällsevenemang eller festivaler. Det är spännande. Att delta i festivaler gör att vi kan bevittna traditionella föreställningar, musik, danser och smaka på lokala delikatesser. Ja, festivaler är livliga fester där lokalbefolkningen visar upp sitt arv och traditioner.
Det måste vara en fantastisk möjlighet att fördjupa oss i det lokala sättet att leva. Det är det verkligen. Vi kan bevittna från första hand de seder och ritualer som är en integrerad del av deras kultur. Finns det någon specifik etikett eller seder som vi bör vara medvetna om när vi interagerar med lokalbefolkningen? Det är alltid bra att undersöka och förstå destinationens grundläggande etikett. Till exempel hälsningar, gester och lämplig klädsel. Det är en bra poäng. Att vara medveten om kulturella normer säkerställer att vi visar respekt och undviker oavsiktliga brott. Absolut. Lokalbefolkningen uppskattar när besökare anstränger sig för att förstå och omfamna sina seder. Jag föreställer mig att dessa interaktioner också ger möjligheter att öva det lokala språket. Ja, försök att kommunicera på det lokala språket, även med grundläggande fraser, visar välvilja och kan leda till mer meningsfulla kontakter. Det är ett bra sätt att bryta isen och skapa ett positivt intryck. Verkligen. Det hjälper till att främja en vänlig och välkomnande atmosfär under våra kulturella interaktioner. Tack för dessa värdefulla förslag. Jag ser fram emot att träffa lokalbefolkningen på min nästa resa. Du är välkommen. Jag är säker på att du kommer att få berikande upplevelser och skapa varaktiga minnen genom dessa kulturella interaktioner. Jag hoppas det. Det är människorna och deras kultur som verkligen gör en destination levande. Absolut. Njut av din upptäcktsresa och ha underbara möten med lokalbefolkningen. Tack. Jag ska göra det mesta av dessa möjligheter och omfamna den kulturella mångfald jag möter. Lektion 12. Virtuell Zumba-klass. Hej Anna. Jag gick med i en virtuell Zumba-klass förra veckan och det var så kul. Hej John. Det låter spännande. Virtuella fitnessklasser kan vara ett bra sätt att hålla sig aktiv och ha kul samtidigt. Absolut. Zumba-instruktören var energisk och musiken hade en fantastisk takt. Det är underbart när instruktörens entusiasm och musiken kombineras för att skapa en trevlig träningsupplevelse. Definitivt. Jag upptäckte att jag dansade och rörde mig till rytmen utan att ens inse att jag tränade. Det är en av de bästa sakerna med Zumba. Det känns mer som en dansfest än ett träningspass. Jag håller helt med. Det är ett fantastiskt sätt att få upp din hjärtfrekvens och bränna kalorier medan du har det bra. Tyckte du att det virtuella formatet var bekvämt att följa tillsammans med instruktörens rörelser? Ja, det var det. Instruktören var synlig på skärmen och jag kunde lätt se koreografin och följa med. Det är jättebra. Det är viktigt att ha tydliga bilder och instruktioner i en virtuell klass för att säkerställa att alla kan delta effektivt. Absolut. Det gjorde det lättare för mig att plocka upp stegen och hålla mig synkroniserad med resten av klassen. Fanns det några ändringar eller alternativ för olika träningsnivåer i klassen? Ja, instruktören tillhandahöll modifieringar för både rörelser med hög effekt och låg påverkan, så att deltagarna kunde välja vad som passade dem bäst.
Det är underbart. Det säkerställer att människor på alla fitnessnivåer kan gå med och njuta av klassen. Jag märkte att den virtuella klassen hade deltagare från olika delar av världen. Det var en mångsidig grupp. Det är en av fördelarna med virtuella fitnessklasser. De samlar människor från olika platser och skapar en känsla av global gemenskap. Det var inspirerande att se allas entusiasm och engagemang, trots att de var i olika tidszoner och miljöer. Absolut. Den delade upplevelsen av att dansa och träna skapar ett starkt band mellan deltagarna, oavsett deras fysiska plats. Jag ser fram emot att gå med i fler virtuella Zumba-klasser i framtiden. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och ha kul hemma. Det är fantastiskt. Virtuella fitnessklasser erbjuder bekvämlighet och flexibilitet, vilket gör det lättare att integrera träning i våra dagliga rutiner. Tack för att du uppmuntrade mig att prova den virtuella Zumba-klassen. Det var en fantastisk upplevelse. Lektion 13. Betydelsen av amerikanska floder. Hej Anna! Visste du att denna flod har en speciell plats i amerikansk historia och litteratur och i vanliga amerikaners fantasi? Hej John, det är fascinerande. Floder har ofta djupa kulturella och symboliska betydelser i olika samhällen. Absolut. I USA har floder som den här spelat viktiga roller för att forma nationen. De fungerar som viktiga transportvägar, vattenkällor för jordbruket och centra för handel och industri. Ja, och många amerikanska städer etablerades längs stranden av dessa floder, vilket bidrog till deras rika historia. Floderna har också inspirerat författare och poeter och blivit bakgrunden för ikonisk amerikansk litteratur. Exakt. De symboliserar frihet, utforskning och äventyrsandan som är djupt förankrad i amerikansk kultur. Jag kan se varför floder har en så speciell plats i vanliga amerikaners fantasi. Det är sant. De framkallar en känsla av naturlig skönhet och väcker minnen av lugna båtturer och picknick vid vattnet. Jag föreställer mig att dessa floder också ger möjligheter till fritidsaktiviteter som båtliv, fiske och vattensporter. Ja, det gör då. Människor tycker om kajakpaddling, paddling och till och med forsränning på dessa floder och ansluter till naturen på spännande sätt. Det är underbart hur floder kan föra människor närmare miljön och skapa minnesvärda upplevelser. Absolut. De erbjuder en känsla av lugn och en chans att undkomma liv och rörelse i vardagen. Jag är säker på att den natursköna skönheten i denna flod lockar besökare från hela landet och världen. Definitivt. Många turister kommer för att beundra flodens naturliga underverk och utforska de omgivande områdena. Floder spelar också en viktig roll för att bevara ekosystem och stödja olika livsmiljöer för vilda djur. Det är sant. De är viktiga för att upprätthålla balansen i naturen och tillhandahålla livsmiljöer för olika arter. Det är inspirerande att se de ansträngningar som görs för att skydda och bevara dessa floder för kommande generationer att njuta av.
Absolut. Att bevara den naturliga skönheten och ekologiska hälsan hos dessa floder är avgörande för vår planets välbefinnande. Jag är tacksam för möjligheten att lära mig om betydelsen av amerikanska floder. Det är en fascinerande aspekt av deras kultur. Jag är glad att du tycker att det är intressant. Floder har ett sätt att fängsla fantasin och lämna ett bestående intryck. Tack för att du delar dessa insikter om amerikanska floder. Det har varit en härlig konversation. Du är välkommen. Jag tycker alltid om att diskutera ämnen som belyser skönheten i naturen och kulturarvet. Lektion 14. Morgonträningsrutin. Hej Anna, jag springer varje morgon. Det är ett bra sätt att börja dagen och hålla sig aktiv. Hej John, det är fantastiskt. Löpning är en utmärkt konditionsträning som ger många hälsofördelar. Definitivt. Det hjälper mig att rensa mitt sinne och öka mina energinivåer för resten av dagen. Jag föredrar att göra yoga hemma som min morgonträningsrutin. Det hjälper mig att förbättra flexibiliteten och främjar avslappning. Det är också bra. Yoga erbjuder ett holistiskt förhållningssätt till fitness som kombinerar fysiska rörelser med medveten andning och meditation. Ja, det gör att jag kan fokusera på mitt andetag och hitta inre lugn innan jag börjar dagen. Löpning och yoga är olika, men de bidrar båda till det övergripande välbefinnandet och konditionen. Absolut. Det är viktigt att hitta en fysisk aktivitet som passar dina preferenser och mål. Jag håller med. Konsistens är nyckeln när det gäller att upprätthålla en fitnessrutin. Tränar du yoga varje dag? Ja, jag försöker göra det till en daglig övning. Det sätter en positiv ton för dagen och hjälper mig att hålla mig jordad. Det är stort engagemang. Jag beundrar ditt engagemang för din yogapraxis. Tack. Löpning kräver också disciplin. Hur håller du dig motiverad att springa varje morgon? Jag hittar motivation i känslan av prestation och endorfinruschen jag får från en bra körning. Det är underbart hur fysisk aktivitet kan öka vårt humör och övergripande välbefinnande. Absolut. Motion har ett sätt att förbättra både vår fysiska och psykiska hälsa. Jag håller med. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och delta i aktiviteter som får oss att må bra. Det är sant. Vi bör prioritera egenvård och välja övningar som vi verkligen tycker om. Variation är också nyckeln till att förhindra tristess och upprätthålla entusiasm för våra träningsrutiner. Definitivt. Att prova olika aktiviteter håller saker intressanta och utmanar våra kroppar på nya sätt. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att hitta balans och göra det som fungerar bäst för oss individuellt. Absolut. Så oavsett om det är att springa eller öva yoga, låt oss fortsätta prioritera vår hälsa och välbefinnande. Jag kunde inte hålla med mer. Här är en hälsosam och aktiv livsstil som ger oss glädje och vitalitet. Skål!
Må våra morgonträningsrutiner fortsätta att lyfta oss och bidra till vår övergripande lycka. Lektion 15. Skriva effektiva e-postmeddelanden. Hej Anna, vad sägs om e-postmeddelandet? Att hålla det kortfattat och sakligt är avgörande. Hej John, jag håller helt med. Tydliga och koncisa e-postmeddelanden är mer benägna att läsas och förstås. Definitivt. Människor uppskattar när huvudmeddelandet är lättillgängligt utan onödiga detaljer. Det är viktigt att ange syftet med e-postmeddelandet direkt, så mottagaren vet vad han kan förvänta sig. Ja, en tydlig ämnesrad och en kort introduktion kan hjälpa till att ställa in sammanhanget för e-postmeddelandet. Exakt. Då kan vi tillhandahålla nödvändig information eller begära kortfattat och direkt. Att undvika långa stycken och använda punktpunkter eller numrerade listor kan förbättra läsbarheten. Absolut. Att bryta ner komplex information i smältbara bitar gör det lättare att följa. Dessutom är det viktigt att använda en artig och professionell ton genom hela e-postmeddelandet. Rätt. Det är viktigt att vara respektfull och hänsynsfull i vårt val av ord och övergripande ton. Och glöm inte att korrekturläsa innan du skickar för att säkerställa noggrannhet och undvika fel. Ja, att granska e-postmeddelandet för stavnings- och grammatikfel visar uppmärksamhet på detaljer och professionalism. Definitivt. Det är viktigt att göra ett positivt intryck genom vår skriftliga kommunikation. I vissa fall är det också bra att sammanfatta eller ge en tydlig uppmaning till handling i slutet av e-postmeddelandet. Det är en bra poäng. Att avsluta med en specifik begäran eller nästa steg kan underlätta ett snabbt svar. Absolut. Genom att hålla våra e-postmeddelanden kortfattade och sakliga respekterar vi mottagarens tid. Och vi ökar chanserna att effektivt förmedla vårt budskap och uppnå önskat resultat. Exakt. Låt oss komma ihåg att effektiv e-postkommunikation är en värdefull färdighet i dagens digitala värld. Verkligen. Det är ett viktigt verktyg för professionella och personliga interaktioner. Lektion 16. Semesterplanering. Hej Anna, om du planerar att stanna där, skulle jag föreslå minst en vecka så att du har tillräckligt med tid att koppla av och utforska. Hej John, det är ett bra förslag. Att ha en veckolång semester möjliggör en mer uppslukande upplevelse. Exakt. Det ger dig gott om tid att varva ner och njuta av destinationens attraktioner. Jag håller med. Att rusa genom en resa kan vara utmattande och begränsa möjligheten att utforska dolda pärlor. Absolut. En längre vistelse gör det också möjligt för dig att fördjupa dig i den lokala kulturen och livsstilen. Det är sant. Du kan ta dig tid att prova det lokala köket, interagera med lokalbefolkningen och lära dig om deras seder. Det är ett fantastiskt sätt att få en djupare förståelse för platsen du besöker. Definitivt. Dessutom möjliggör en vecka flexibilitet i planering av aktiviteter och lite stillestånd. Rätt.
Det är viktigt att hitta en balans mellan sightseeing och avkoppling under en semester. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar inte bara om att kryssa av turistattraktioner utan också njuta av upplevelsen. Absolut. Att ta lugna promenader, sitta på kaffer och helt enkelt absorbera atmosfären kan vara lika minnesvärt. Ja, dessa stunder av serendipity leder ofta till oväntade upptäckter och vackra minnen. Det är skönheten i att resa, att omfamna det okända och låta dig fängslas av nya upplevelser. Verkligen. En längre semestertid ger möjlighet att skapa meningsfulla kontakter och varaktiga minnen. Det möjliggör också spontana äventyr och chansen att avvika från en strikt resplan. Absolut. Ibland händer de bästa upplevelserna när vi släpper planerna och låter destinationen vägleda oss. Det är så sant. Så oavsett om det är en vecka eller ännu längre, få ut det mesta av din semester och njut av varje ögonblick. Lektion 17. Kreativa lunchskidor. Hej Anna, smörgåsar, sallader och desserter. Wow, det är mycket bättre än vanligt. Hej John. Jag trodde att vi kunde krydda våra lunchalternativ och göra det mer spännande. Det är en fantastisk idé. Variation är livets krydda, även när det gäller våra middagsmåltider. Absolut. Låt oss börja med smörgåsar. Vi kan experimentera med olika bröd, fyllningar och pålägg. Ja, vi kan prova hantverksbröd som ciabatta eller focaccia och utforska unika kombinationer av kött, ostar och grönsaker. Och för sallader kan vi införliva säsongsbetonade frukter, rostade nötter och syrliga dressingar för att lägga till en explosion av smak. Jag älskar idén att lägga till frukt till sallader. Det ger en uppfriskande twist och balanserar de salta elementen. Definitivt. Vi kan också leka med texturer genom att lägga till krispiga element som krutonger eller rostade frön. Det låter läckert. Låt oss nu gå vidare till desserter. Vi kan gå ut över de vanliga kakorna eller brownies. Absolut. Vad sägs om att prova hemlagade fruktparfaits med lager yoghurt, granola och färska bär? Det är ett bra förslag. Det är ett hälsosammare alternativ och tillfredsställer vår söta tand samtidigt. Vi kan också experimentera med energibollar utan bakning gjorda med nötter, dadlar och kakao för en skuldfri godbit. Jag älskar ljudet av det. Det är ett bekvämt och näringsrikt alternativ för att tillfredsställa begär under dagen. Exakt. Genom att integrera dessa kreativa lunchskidor kan vi höja våra måltider och göra dem roligare. Det är spännande att tänka på de oändliga möjligheterna och de härliga överraskningarna som väntar våra smaklökar. Definitivt. Låt oss omfamna kulinarisk utforskning och skapa lunchupplevelser som lämnar oss nöjda och inspirerade. Tack för att du föreslog dessa kreativa lunchskidor. Jag ser redan fram emot vår nästa måltid.